Eh, ska vi ta den här korkade sjöfyllerilagen? Mm. Eh, hur ska man kunna förändra den? Nu finns det en rätt kraftig opinion bland båtfolk som vill ta bort den här idiotlagen, som säger att båtar som är 10 eh, meter långa mm. och eller går över 15 knop, där gäller, eh, det är en särlagstiftning mm. alltså, så där gäller 0,2 promille, samma som i, i, i trafiken. För övriga så kallade gamla promillebåtar hjälp, gäller då ett visst godtycke från mm. de, eh, polis, kustbevakning, vilka är det nu som ska se till att de här lagarna efter, efterlevs. Det här är lite grann som, som, samma som jag tycker är prostitutionslagstiftningen, men vi behöver inte gå in på det. Alltså det är en in, den är inte riktigt konsekvent, lagen, mm. och den drabbar en minoritet av Sveriges båtägare. Hur ska de kunna driva det här för att få politikerna att förstå att det finns ingenting i övrig maritim lagstiftning där man har gränsen 10 meter eller 15 mm. knop. Alltså, det är taget ur luften, mm. det är politiskt, en gottköpspolitik. Mm. Det är väl en, någon typ av kompromiss som antagligen blandar ut det här. Alltså, det man måste göra är ju att man måste peka på två saker. Det ena är ju att man måste visa att det finns en opinion som kan, som kan kosta röster för politiker. Mm. Det tror jag är det ena. Det är lite krast att se det så men jag tror att politiska partier och politiker i alla politiska system är respon responderar ganska snabbt på om väljare flyr, om väljare blir upprörda och det är då man börjar titta på en fråga lite mer. Och det andra är att peka på att, man kan gå på två sätt i den här lagstiftningen, antingen kan man så att säga ha en lagstiftning som berör alla eller så har man en lagstiftning där man tar bort också de båtar som är under 10 meter. Ja, så ja. man kan gå i två riktningar. Ja, ja för då är det en åtminstone konsekvent, konsekvent om det gäller ja, från luftmadrass och uppåt. Så att säga. Nej, men absolut. Eh, och då, då får man väl peka på och säga var, var, vad blir konsekvenserna av det här. Mm. Men jag tror att i grunden så gäller det att, och det är så med alla politiska frågor, att eftersom det politiska systemet har så otroligt många frågor att hantera hela tiden, så gäller det att se till att den fråga som, som man vill påverka, att den uppfattas vara viktig. Och hur blir en fråga viktig? Jo, en fråga blir viktig om man känner att det finns människor som bryr sig och att det också kan faktiskt påverka liksom, synen på mig och det politiska stödet. På min popularitet? Ja, nej, men absolut. Man ska ja. inte underskatta det. Här. Eller så gör man som Göran Persson sa i debatten, här ska teknik, det här är viktigt. Mm. Ungefär som att den andra personen har antytt att det var oviktigt. oviktigt. Nej, men absolut. Ja. Yeah. Skickligt. Skickligt, men går att genomskåda. Mm.